Hemmamatchen mot Kalmar i den 21 spelomgången blev en chansfattig historia och slutade 0-0. Få klara målchanser skapades i matchen och efter den gav Imad Zatara och Daniel Hallenström sin syn på det hela. Jag tycker vi spelar bra första halvlek och vi rullar ganska bra, men vi kom aldrig riktigt till bra avslut och bra målchanser, men helt okej första halvlek. Men i andra halvlek tycker jag vi tappar lite och tappar vårt spel och får inte till så många målchanser. Hur var det att spela på topp igen med Ricardo? Ja, det känns bra. Det känns bra. Vi hittar varandra mer och mer för varje match och Ricardo är stor, stark och vinner det mesta i luftdueller, så att det känns bra att spela med. Som du säger, det skapades inte speciellt mycket framåt från vår sida. Hur frustrerande är det som anfallare att det inte flyter på riktigt ordentligt? Ja, jag tycker att alltså, hela laget kan spela mycket bättre. Det är inte bara vissa positioner som har underpresterat, utan helhet tycker jag. Vi kan bättre än så. Det här är vår hemmaplan, vi ska kunna vinna sån här match och alla vet vad vi kan och jag hoppas vi kan bidra till bättre offensivt i nästa match. Ja, Daniel Hallenström, en poäng mot Kalmar FF, 0-0. Hur skulle du sammanfatta matchen? Ja, jag ska säga en chansfattig tillställning som inte bjöd på något vidare spel. Jag tycker vi är bra första halvtimmen. Då tycker jag vi har ett bra passningsspel och bearbetar dem och får lite spelvärningar och kommer till några avslut utifrån, men sen i andra halvlek så är vi rätt så uddlösa. Vi saknar lite kvalitet och skapar inte tillräckligt med målchanser för att vinna matchen helt enkelt. Om man tittar på första halvtimmen skapar vi några halvchanser, men sen som du säger är vi uddlösa. Vad är det i spelet som gör att det blir så? Nej, men det är väl lite, dels kanske vi tar lite felbeslut med bollen. Sen gäller det att synka med varandra och ta rätt löpningar och sätta bollen i rätt tid och så vidare och försöka binda fast boll på offensiv planhalla också. Vi tappar för mycket boll och slår bort lite för mycket boll. Det blev liksom böljande spel fram och tillbaka och mycket kamp, men inte så mycket klara målchanser åt något håll. Då. Mot AIK i förra omgången bjöd vi mer eller mindre på tre mål. Idag, vad säger du om försvarsinsatsen idag? Ja, men det var väl bra tycker jag. De har en målchans och så att jag tycker vi ligger väl bra och försöker ha ett tajt lag och klivande på dem, och det tycker vi har stora delar. Vi blev lite trötta i slutet och kanske föll lite. Vi ville få upp laget men det var en del trötta huvuden och ben där, så att bra insats idag försvarsmässigt. Inte en seger sen Elfsborg borta den 6 juni. Hur ser du på framtiden? Nej, men vad ska jag säga? Det är klart, nu var det trendbrott att vi fick en poäng här efter förlusten här. Så att, det känns ändå som att nu satt vi försvarsspelet och nu, vi har lite mer att jobba på offensivt helt klart. Så det är mycket upp till oss att vinna de här matcherna. Vi har varit många jämna matcher i slutet här. Gävle, Halmstad och även AIK där. Så det är liksom, det är jättesmå marginaler. Vi kan vinna på något jätteprestation eller något litet misstag, lika som vi kan förlora. Va? Så att vi behöver höja vår prestation lite då och skapa mer målchanser. Då kommer vi liksom vinna matcherna igen.